namnet kanske avslöjas av en odugligt profil. Han var ungefär 25 år gammal. Men det betyder att du tack inte att det var orutin för att de spelat ut över hela världen. Men han slutade på Buckingham Palace och sen när kronprinsessan och Victoria gifte sig så spelade han där. Och när prins Martin gifte sig, jag kom Avicii. Jag vill säga kanske mer om prinsens musiksmak än om Marinens Ungdomsmusikkår. Och jag vet i alla fall hur det var förra alla dagar i veckan. Och då kommer här Marinens Ungdomsmusikkår. Thank you.
Vi spelar med allt annat som är väldigt tydligt med. Vi spelar med hållet och inte minst jakten.